lite mottagning med, jag måste bara tänka på att det liksom inte är direktsändningar. Ja, vi är ju en grupp läkare, distriktssköterskor och undersköterskor som har jobbat tillsammans under flera år, så att vi känner varandra väl och tycker om att jobba tillsammans. Jag tror att vi alla nog signalerar att vi tycker om det vi gör och vill träffa patienter, vill hjälpa våra patienter. Jo, men han vet ju om. Han vet vem jag är och hur jag mår. Nästan, så man behöver inte berätta hela historien varje gång. Så det är bra. Vi tycker att det är viktigt att man som patient ska känna sig trygg med att kunna få kontakt med sin egen personliga läkare. Så för oss är det viktigt att man har en personlig namngiven läkare att komma till. Alltså vi vet ju det, att det är lättare att förstå varandra. Det är lättare att ställa diagnos och hitta rätt behandling om man känner varandra och slipper börja från början varje gång. Att våga lyssna ordentligt på patienten och tro på patienten fullt ut i det de beskriver. Och få patienten att känna att vi är här för att göra allt för att hjälpa dem. Det är fräscht. Trevligt att gå hit. Lätt att komma hit. För mig i alla fall. Lätt att komma i kontakt med när man bor här. Och ja, trevliga människor. Lätta att göra med. Fantastiskt roligt. Jag känner ingen så kallad söndagsångest när jag ska hit på måndag morgon, utan vi har trevligt tillsammans. Miljön är fantastisk och jag trivs med mina arbetsuppgifter.